den då? Ja. Mm. Rullar från Rejmyren nu. Nu rullar vi från Rejmyren, precis. Och tänker väl ta oss lite norrut i förhållande till där vi befinner oss. Ja. Sörmland va? Ja. Är det väl åt det hållet vi tänker? Jajamän. Så vi beger oss från norra Östergötland och upp mot Sörmland. Och där ska vi väl hitta på någonting. Tror jag. Imorgon i alla fall. Eller hur Thomas? Kan nog bli så. Kan nog bli något med slott eller herresäten. Eller ja, jag vet inte. Ja. Någonting sånt. Något litet firande kanske vi ska bjuda på imorgon. Bjuda oss själva på helt enkelt. Vad ska vi säga mer? Att det här är ju, nu är det ju torsdag, nej det är det inte alls det, onsdag kväll, det är ju lång ledigt nu. Så vi åker en onsdag kväll och tar en lång helg helt enkelt. Det ska bli jätteskönt att få vara lite ledig och vi hoppas på att det blir riktigt, riktigt bra väder. Det har ju varit fint nu i en månad och just idag så kom regnet. Men om vi vänder på solen faktiskt skiner upp, det är en klarblå himmel. Vi hoppas att det hänger i med lite sol för oss. Mm. Vill du följa med på den här resan så häng med, vet jag. Det kan bli skitkul. Mm. Då får vi se. Ja. De var glada anare. En man och hans fru band starkare än stål. Tillsammans reste de långt och nära. Överallt den nådde framåt. I sin husbil ett minnesljus på jul. Där satt och drömde om äventyr och så kul. Från Norrland till Skåne, över berg och hav. Såg så många platser och mötte främlingar av varje slag. Hans är en tysk bästa far. I sin husbil genom skogar och fjäll när de far. Sångar är ett eko genom dal och dag. Inga älventer i Lindholms husbil och älskar. Spaljé. Vad är det? Nej, eller? Ja, jädrans.
kommer fram. Vi har kommit fram till en parkering. Nära Sundbyholm. Ja, det var ju helt fullt med husbilar på själva ställplatsen nere vid hamnen. Så vi kollade på Park for Night för det här stället. Och då hittade vi det här då. Vi hoppas att det funkar bra här. Vad säger du, Madde? Chansning i morgon bitti och se om det, eller morgon förmiddag. Ja. Det blir ledigt. Får vi kolla läget där imorgon. Får se om det är några bilar som har lämnat där. Men jag vet inte hur många bilar det fanns där. Det kanske var en 7-8 stycken. Ja, det måste det nog ha varit. Ja. Jag vet inte, det är en massa kåkar omkring. Jag vet inte riktigt vad det handlar om. Men det kanske är boendekåkar eller om det är sommarstugor. Och så är det en kanot där nere. Men sen har det en jättefin hällristning, heter det där. På en liten bergsknalle här borta. Så vi kanske ska titta på sen. Så att nu ska vi checka lite. Det kan vara lite gött så där med lite korv och potatissallad kanske. Mm. Men häng på så får vi köra vidare. Ja. Vi kommer att avsluta med en litet kort och jetsu time. Mm, en liten turnering som jag brukar vinna, fast Thomas tror att han brukar vinna. No. Men vi låter honom tro det. Jajamän, så att vi avslutar här för dagen. Mm. Och vi återkommer imorgon. Jag tittar i den kameran. Där ska vi vara. Ha det gott! Bye bye! Ett par, Thomas, ska du ha. Ja, det fick du ju. Tre år. Nähä. Ja, vilken tur du hade. Titta, Fyrtal. Fart 4, 145 fick du. Vad var så vann, Madeleine? Ja, jag tror att det var du första omgången. Men jag brukar alltid släppa dig första omgången så du inte blir så ledsen. Vad var som vann, Madeleine? Ja, första omgången så låter jag dig gynna så att jag kan ta dig sen. Aha, du menar så. Mm. Så inte du blir så för ledsen. 20, 30, 40, 50, 60. Vi får se. 70, 80. Vi fortsätter spela här. 7, 8, 9, 11, 20, 24, 29, 33, 7, 8, 9, 10, 15, 18, 19, 20, 22, 24, 29. Alltså, den här gången då fick du 143 och jag 293. Så vi kan väl säga så här, ja, att... Du hade så himla röta med dina fem hjärtsor. Eller nu tänkte jag att vi börjar spela nu i omgång två eftersom du fick vinna. Det står 1-1 nu i matcher. Mm. Det är avgörande nu som gäller. Ja. Så vi återkommer. Mm. Eller? Absolut. 65, Thomas. Du får bonus. Oj. Bonus. Men du fick ju hjärtsor. Ja, men jag har inte kommit hit än. Nej, jag är ju här nu. 20, 40, 53. Titta. Och jag precis fick också bonus, Thomas. Vilken tur, va? Mm. Nej, vi skiter här nu då. Nu tar vi resten då. Ja. Nej, men jag vill bara säga hej då till allihopa. 11, 12, 13. Vi får ha så bra ikväll. Tycker ni är en dålig förlorare, Thomas? Nej, inte vill jag räkna klart resultatet här. Jag är en stolt förlorare. Oj. 18, 20, 22. 226 till dig där då. 223. 28. 289 då till mig. Så 226, 289. Då ska vi se. Ja, men du fick ju vinna den första omgången då som vi sa. Eller som jag sa. Och så vinner jag de andra omgångarna sen. Ja. Så här ser en dålig förlorare ut. Nej, visst fan. Det är ju en vinnare. Så här ser en dålig vinnare ut. Just det. Så är det. En bra vinnare ser ut så här. Ja. Ha det gött där ute så ses vi imorgon. Så är det. Ja.
nyvakna efter kvällen på den här platsen. Mm. Vid hällristningen. Ja, precis. Ja. Som vi tänkte vi skulle gå och titta på nu. Ja, ja. Det är lite olika. Där nere står vi. Jag ska upp hit. Ja, jag tror det är någonting här. Vi ska gå ner dit sen. Där borta. Alltså det är som klipphällar. Ungefär som att det har varit inlandsisen eller ja, inlandsisen kanske. Skärgårdsklippor. Ja, och sen har det säkert varit vatten runt omkring här. Ja, jättefin natur. Ja, ska jag gå ner då? Här, kolla. Här är hällristningen. Jag vet inte om det syns i bild. Jo, lite grann va? Sigurdsristningen. Ja, just det. Den är maffig. Ja, den är ju några meter lång. Ja, här står det lite om Sigurdsristningen. Vad står det för något? Jag vet inte, jag tycker att det är glasögonen. Framför dig ligger Sigurdsristningen från 1000-talet efter Kristus. Den består av ormslingor med runor och vad står det? Ormamentik. Mm. Det står så här. När Sigurd sedan stekte Fafners hjärta över öppen eld råkade han bränna sig. Han stoppade då fingrarna i munnen och fick Fafners blod på tungan. I samma ögonblick blev fåglarnas läten begripliga för honom. Mm, man kan läsa hela ja, saken här. Kom hit nu, ja. Jättefint. Mm. Jaha, vi ska väl dra iväg nu. Det är tidig morgon för oss. Vi som brukar vara lite... Ja, en i varje fall lite lat på morgon. Så att vi ska se om vi kan hitta en plats nere vid... En som är lat på måten. Ja, den. Den här. Nej, men en sån person. En som har försökt sömn på morgonen. Okej, okay, så kan det vara. Men vi drar in till Sundbom slott. Ja. Kollar på hamnen om det finns platser. Igår var det knöka. Är vi tidiga så kanske vi har chansen. Annars får vi hitta annan plats. Mm. Men det får vi se. Vi drar vidare. Ja, äntligen hittar vi platsen som vi ska tillbringa våran bröllopsdag på. Vi har slott och det är ju gästhamnen som vi ligger här där det finns ett antal platser för husbilar. Så att nu har vi kommit ifrån Sigurdsstenen eller ristningen till frukostbordet. Så det blir ju väldigt spännande. Vad tycker du? Ganska ospännande. Nej, jag tycker frukost är en av de bättre måltiderna på dagen. Det är att ha en härlig yoghurt och ett härligt smör. Och så har vi lite härliga ostskivor. Rökt skinka framför allt. Jag vet inte om det är en risrökt eller det är tunna skivor i varje fall. Och sen har vi någon sån här ja, lite frallabröd typ. Och så kommer kaffe och te där borta. Och solen skiner. Den skiner. Och här ovanför har vi ju... vad heter det? Ja, det är väl Sundbyholms... Det är väl hotellet? Det är Sundbyholms slotts... Med hotellverksamhet. Ja. Så nu kan vi grabba tag i yoghurten och käka lite. Det är där huset. Ja, där har som vi... ni ser långt fram där. Har vi bott någon gång? När vi har varit här. Ja. På vistelse. Jättefint. Och där borta ligger slottet där man äter. Där är slottet. Jättegod mat. Mm, verkligen. Och är småbåtshamnen. Jättemycket båtar alltså. Mycket master. Här borta ska vi gå fram till någonting som kallas för servicehus. Och nu har vi ju en sop. På sig i handen. Vi ska försöka hitta en någon typ av avfallsplats då. Nu
kommer lite smådroppar faktiskt. Här har vi ju lite sopsortering. Stora containrar. Ja. Så att nog fasken kan man kasta sopor här. Mm. Så här. Där är parken. Slottsparken, ja. Och där verkar man inte få gå. Vad tycker du? Ja. Ta en liten titt. Mm. Nu kommer det regn. Ja, så är det. Kommer några droppar. Ja. Ska du gå in där? Ja, ja, här är ett kodsystem som man ska ha. Har du det där? Jag har ingen kod. Jag har det i min mobil. Mm. Så. Ja. Men kan du hålla upp dem? Jag ska säga att det luktar fräscht. Känner du det, Thomas? Det luktar jättefräscht. Ja, här är damavdelningen. Här är vi duschar. Ja. Duschar och bastu finns det med. Här kan man tydligen basta om man vill. Och sen har vi väl en toalett, tänker jag. Ja. Inga konstigheter. Mm. Var det bra? Ja, det är tre duschar och en bastu och en toalett. Mm. Så är det. Här har vi lite. Här kan man gå och käka. Ja, det är glass där borta. Och så har du ute servering här. Ja. Menyn. Sitta och götta sig. Det var skönt med lite finare väder bara. Ja, just nu blev det lite molnigt. Ja. Där är några flottar du kan hyra. Det är lite olika glasstyper. Oreo. Oreo? Ja, och sen är det sjörövare. Den är väl lakrist i din. Det här är min specialare. Och sen är det koladröm. Ja. Och så är det sommardröm med jordgubbar och blåbär och vad det är. Och så båten där. Mm, det sen finns. Är det ju såna kulor då. Och sen olika strösslar. Allt det här kan man handla här. Och mjukglass och med topping. Ja. Mm. Här inne har du allt sånt. Mm. Ja, det är fint. Det här var ju spännande. Nu har vi stoppat där för att vi håller på med inspelningar av Bonde söker fru. Ja, precis. Här borta. Där står några stjärnor. Ja, och så ska det komma in några raggabilar. Raggabilarna kommer där. De har redan börjat ställa sig upp där. Ja. Ja, vi får se vad som händer. För de ska flyga med drönare här. Ja, och vi fick inte vara med på bild. Nej. Nej. Så vi får filma oss själva. Ja, så vi får filma oss själva för vi fick inte vara med på deras. Nej, nej. Låser lite här så jag vet inte hur mycket vi hör. Men vi får se. Vi har inte skaffat mikrofoner än. Nej, de du skaffade var ju inte så bra. Nej, bara skit. Det var skit. Så ja. Vi får köpa nya. De var billiga. Det var dumt. Ja. Men vi fick gå i allén. Och så går vi upp till slottet härifrån. Mm. Kan vi gå på baksidan ner kanske. Här är som barns slott då. Jag tror vi har tagit någon liten drinkis. Är det där ute någon gång? Ja, det har vi gjort. Ja. Det är det vackra vädret. Det är fint att sitta där. Ja, jättefint. Då har man ju översikt över hela det också. Mm. Om man går upp och tar en drink på slottet. Där nere håller de på. Mm.
här är huvudingången på slottet. Och sen har de lagt upp en röd matta för oss. Jävla sjukt. Ja, fina fisken. Här bakom ska det finnas lite bilar. Raggarbilar och sportbilar och allt möjligt skulle komma. Enligt inspelningsassistenten där borta. Ska vi gå på gångbanan? Flera gånger. Ja, det är konstigt. Det är lite märkligt. Ja. Vi kanske drar oss till det. Ja, jag vet inte. Vi har ju haft mycket bilar av olika slag. Ja. Kanske inte den där typen. Musikaliska ska det bubbla? Nu ska det bubblas. Vi ska bubbla här ute. Uh-huh. Då tänkte vi ta oss ett glas bubbel här nu då på vår bröllopsdag. Ja, just det. Det är vi väl värda. Vad gött. Uh-huh. Det bubblar fint. Mm. Det är kanon. Mm. Ska vi skåla? Ska vi skåla? Mm. För 32 år. Ja, ja. Härligt. Skål. Skål. Skål på er. Skål. Vi kör 32 år till, tänkte vi. Mm. Så här, tummen upp på det. Ja, den var frisk och fin. Ja. Mm. Prosecco årgång 1999. Nej, bara skoja. Jag vet inte. Det kanske är... Den kanske är lite... 2023, 2024, ja. Något sånt. Den var i alla fall god. Ja, den var god. Mm. Mm. Så vi sitter här och vi ska gå ner. Vi ska inte gå ner, vi ska gå upp till slottet. Så det ligger där borta. Mm. Jag tror vi ser det här nästan. Ja, du ser det, men kameran ser det inte. Nej. Då får du vända på kameran. Utan ni får se hur slottet ser ut sen. För nu har jag riggat upp det här så att vi kan tala på och närva oss. Nej. Det blir så besvärligt. Ja. Ja. Nej, det har varit en riktigt trevlig dag idag faktiskt. Mycket trevlig. Ja. Och vädret är ju ändå med oss. Måste vi säga. Det är lite fram och tillbaka. Men på det stora hela har det bra väder. Ja. Vi hoppas att det är sol hela kvällen. Lite svensk sommar. In och ut, in och ut, in och ut. Mm. Alltså in i husbilen, ut i husbilen. In i husbilen, ut i husbilen. Mm. Ja. Så det blir kul. Jag vet inte, du tänker att svensk sommar är annars? Inte jag heller. Nej. Så ta hand om er nu så hörs vi lite senare när vi har druckit upp det här. Mm. Om vi nu hinner dricka upp det här. Men det tror jag. Innan regnet kommer. Ja, det tror jag. Ha det gott. Hej på er. Vi är på väg upp nu. Ja, ni vet, uppåt mot slottet. Mot slottet. Jag vet, ska vi gå här? Nej. Du vänder på kameran så ser man slottet. Ja, men du tänkte vi ska gå runt först. Det är nog bäst. Men vi är i varje fall på väg. Även om vi vänder kameran hit eller dit, det vet inte jag. Men ändå. Ja. Så ska vi äta lite gott. Och ha lite trevligt. Så det är väl målet för kvällen. Så vet inte jag om vi syns något mer. Kanske några bilder kanske. Ja, herregud, vi måste väl rita lite mer av vår kväll. Ja. Lite mer av våra godsaker som vi tänker sätta i oss. Ja, lite mer kanske. Ja, vi får se. Men vi traskar vidare här. Det är en jäkla backe här, ja, känner jag. Mycket trafik plötsligen. Ja, det åker bilar hit och dit.
Det här är någon herrgård eller herrgårdsbyggnaden. Ja, jättefint. Ja. Sen är det här själva hotellverksamheten kan man säga. Där kan man ju hyra stugor också. Ja. Jättesöta fina stugor. Ja. Vi har ju sittning 7:00, va? Ja. Det är så små söta lyktor. Ja. Det är ju själva slottet. Dit vi ska. Jag är inte färdig. Jag är inte färdig. Och nu regnar det. Ja, men det var skaplig mat faktiskt. Det är spännande. De väljer att använda vattenspridaren när det regnar ute. Ja, men det är skit vi. Vi blir blöta ändå. Ja, ja men jag tycker att... Vad tänkte du, springa i vattenspridaren? Nej. Men jag tycker att slottet levererar den här gången med. Ja. Det måste jag säga. Det gör det alltid. Fisken var lite osaltad, kan man ja, säga så? Ja, lite salt. Ja, ja. Men överlag så var det gott. Överlag var det ska gott. Vi gå den här vägen eller? Alltså, kan jag ställa, men det eller vad fan ska vi gå? Det regnar så gott. Ja, men vi går hem. Så ha det bra. hem till husbilen. Mm. Så kanske vi hörs en annan gång. Bra. Hej då.